Tuesday, the 5th of November update. Wow, I can almost see my shaft. We are at the top. Vi hörs. Ja, det gör vi, Peter. Hej. One of those to that modernize this elevator. It is really as a normal elevator that we modernize that. Vi hade glömt en sak hemma, så vart det hem igen. Okej, ja. Ner. Ja, nu kommer att funka i alla fall hissen idag. Ja, han har varit långt. Ja. Up on the shaft, and it's just gonna go there. Wow, amazing old porch. Coming down here alone. It's the new elevator. Once it's focusing. New rails and everything there. Here's backside door that doesn't use. There's the old elevator. I'll go up with a new elevator. Look through.
ska vi. Och så ska vi. Ja, så kom jag på när jag var i affären, var det så bra? För jag var så här, men åh, vad ska vi äta? Och så kom jag ihåg vad du hade sagt, att du ville äta här. Det är väldigt smutsigt på golvet, bara så du vet det. Medveten om det. Ja, alltså skorna håller på marken då, som är så styrig. Man kanske inte ska sitta med händerna.